I dagens Sparpodden så får vi en profil ni verkligen vill ha till Sparpodden. Vi ska prata om AI, men att den används för att hitta slöseri, bedrägerier och annat hos kommuner, universitet och andra institutioner där våra skattepengar försvinner i onödan. Och det här ska försöka stoppas av den här profilen. och Nu är han äntligen här i Sparpodden. Jag säger Varmt välkommen, Jens Nylander. Tack. Du har varit extremt önskad. Bland våra tittare. Um, alltså saker kanske tycker vi med motstycke. Berätta, hur hamnade du här? Ja, det är väl som alltid. Mina projekt tenderar ju att bli ett bananskal någon någonstans. Det här började ju som ett hobbyprojekt där jag skrev ett AI-system efter att jag hade sålt mitt senaste bolag, Automile, 2020. Så jag satt hemma och kodade, hade lite bra tid, tyckte jag var och Älskade att sitta och bygga grejer. Så byggde jag ett AI-system och så tänkte jag att här måste jag mata med grejer för att prova modellerna. Och då hittade jag först ett, någonting inom livsmedelsbranschen och så gick jag därifrån rakt in på den här kommunsatsningen. Tanken var väl kanske bara att jag skulle titta på några kommuner men det blev väldigt många kommuner faktiskt. Alltså för, ja, det du egentligen gör det är att med AI granska kommuner och universitet och annat också. Och Det gör ju att man kan göra mycket mer av grovjobbet än om man skulle göra det här manuellt. Och På det sättet så har du fått ofantligt mycket resultat på det jobbet du gjort. Ja, men det är en jättebra sammanfattning. Man samlar in allt material från alla kommuner, regioner, myndigheter och kommunala bolag. Sen sätter man systemet i jobb på att liksom hitta det som ser konstigt ut. Och då har ju liksom 90 av jobbet ju nästan gjort då genom att hitta det som ser konstigt ut. Och Vad är det som gör att någonting ser konstigt ut? Ja, men det är mycket olika saker. Om man tänker på AI så kan Det kan vara som att samma fakturanummer dyker upp hos två olika kunder. För Det ska ju vara ett löpnummer. liksom. Det är en konstig grej. Eller att fakturabeloppet kommer... Säg att varje månad är 10 000, så kommer det en månad är 100 000. Det var konstigt. Så om man lägger ihop all den här matten, till slut så får man ett resultat. Och det resultatet kan då peka på vart det är skumma grejer. Och du har ju hittat... Ja. Alltså det är inte en underdrift att säga att du har hittat extremt mycket konstiga grejer eh, på väldigt kort tid. Jag har ju fått den frågan innan liksom. ja, men Är det bra att bränna iväg alla de här grejerna och hitta på en gång? Men jag sa det att det är jättemycket grejer. Det är över, Jag tror att det är uppåt 30 000 avvikelser som jag håller på med. Och jag har ungefär 100 olika grävprojekt på gång samtidigt nu. Och det gör ju att man kan ju förstå alltså hur mycket det finns. Det, det är svårt att beskriva säkert. Sen vet inte jag hur varje case det, mynnar ut i. det kan ju vara så att det är något, inte är något skumt också, allting är normalt. Men i slutändan så handlar det om eh, skattepengar eh, i stor utsträckning som eh, inte kommer till de ändamålen man hoppas på. Och kanske sticker det extra mycket i ögonen när folk har det tuffare just nu eh, ekonomiskt och när kommuner ibland gör sparpaket. Eh, är det här bara hur mycket är det här en moralisk kamp du bedriver? Hur mycket är det här ett kul projekt? Hur mycket... Vad är det som driver dig till att göra allt det här jobbet? Nej, men det är ju, så här, som tech-entreprenör så har man inte så många möjligheter kanske till att förändra saker. Man är ju inte politiker och man har inte tid att vara politiker. Man vill ju bygga saker och man vill liksom känna att man har lyckats åstadkomma någonting. Och det här var någonting på mitt sätt att ta all min kompetens eller kunskap jag har fått under 25 år i olika bolagskonstellationer och... Koka ner det liksom i, i ett sätt att för allmänheten att ta del på den här höstacken av all information. Och man kan se det som att liksom det, det är mitt sätt att bidra på. Det var ju därför jag ville liksom göra det öppet, ärligt, göra så att alla kunde nå det. Alla kan integrera med det. Man får ta och göra i princip vad man vill med det. Det var ju liksom hela grundbulten i hela. Jag har inte haft någon kommersialiseringstanke kring det här överhuvudtaget. Jag kommer ihåg ganska nyligen så var det väl någon kommun som skulle dra ner från personalen, eller någon skola var det kanske, som skulle dra bort kaffet eller något sånt där i, för att spara in pengar. Och så var det någon som taggade in dig. Kan inte du hitta något bättre sätt att ta bort slöseriet? Så hittar du någon jättestor faktura. Eh, funkar det då? Alltså, kan, vi, kan de här skolorna tänka så här varje gång de ska göra ett sparpaket? Man kan, man kan fråga typ Jens, så kan han hitta ett bättre sätt. Ja, man skulle kunna fråga mig, det är ett alternativ. Men jag tror man måste tänka lite grann på att det finns mycket kostnader i skolor som är svåra för skolor att ta på. Till exempel IT. Det består av licenser, mjukvara, datorer, Chromebooks, allt möjligt. Och det gör det att när man tittar på de kostnaderna så vet man ju inte om är det är rimligt. Och de som köper in grejerna kanske inte har, gjort det, har funderat riktigt på vad det ska få kosta eller inte. Så att jag tror att skolor de har särskilt mycket att tjäna på den här granskningen om de är aktiva själva och säger att ja, men vi kan faktiskt få, det blir mer pengar över till lärarna, till läromedel och till barnen om vi istället tittar på vad det är som egentligen kostar pengar. Vi har fått in hur mycket tittarfrågor som helst och ni som eh, har följt mig i på den vet att ni kan följa med på Twitter. Nornetara, där brukar jag alltid samla in tittarfrågor innan. Så jag tar en. Eh, privatekonomen frågar, har han fått något gehör från kommunerna? Så att du hittar den här skolan, herregud, ni spenderar extremt mycket pengar på eh, Adobe-licenser när ni egentligen bara behöver kunna öppna pdf-er. Extremt dyrt. Det försvinner tiotusentals kronor i månaden i onödan. Får du tummen upp? Tack så jättemycket. Är de irriterade? Man kan väl säga så här att liksom, de flesta kommuner när man pratar med dem från början är väldigt positiva. Men det känns som att så fort man har hittat någonting så blir det liksom introvert. Då vill de inte prata riktigt om det. Så att det tycker jag är lite synd. För det finns kommuner som bjuder in mig och säger kan du komma hit och visa oss lite grann hur du tänker och vad vi ska titta på. Och det gör jag gärna kostnadsfritt. Så att man kan väl säga så här att av alla 290 kommuner i Sverige så är det tre som jag vet har hört av sig och sagt du ska komma hit, du ska hjälpa oss med det här. Registrerande? Ja, not so much vill jag säga. Sen, sen så vill jag inte dra alla över en kam. Många politiker som jobbar inom, liksom i de här städerna, de kontaktar ju mig. Men tjänstemännen är det väl kanske lite värre med. Kan du nämna de tre kommunerna? Eh, ja, det, det vill jag faktiskt inte göra. Men jag, jag kan säga en kommun i alla fall, runt det här området där vi sitter nu. En mindre kommun. Solna? Nej. Stockholm? Nej. En mindre kommun. <laughs> Botkyrka? Ja, exakt. Ah, Okej, okay. se där! Och de andra två vill du inte nämna? Nej, det, det blir för... Det är bättre att jag inte säger dem. Okej, okay. men logiskt så här om jag sitter i kommunen. Det borde vara i mitt intresse rimligen om inte jag själv är på andra sidan och tjänar på det här. Att göra sig av med dels rena bedrägerier, dels onödigt Jag har inte koll på licenser men bra att du berättar för mig nu. Nu vet jag att jag ska inte betala så här mycket. Varför tror du att de inte alltid är positiva när du ringer? Men det, det känns lite igen som att de kanske tror att jag jagar individuella tjänstemän för typ fel och sånt. Men, men det är ju sant att jag, jag ställer frågor och kan vara lite svåra och kluriga frågor. Och så där. Men syftet har aldrig varit att hänga ut en enskild. Utan syftet är att skådliggöra de här systematiska bristerna som man har ute hos kommunerna kring inköp och hantering av fakturor och betalning och leverantörer. Men, men ibland så känns det som att man liksom kommer dit och de tror bara att mitt jobb består av att hitta fel. Men, men så är det absolut inte. Men det är väl ändå en stor del av jobbet att hitta fel? Ja men det. absolut, men, men liksom, så här är det också. Man får ju tänka på det att i de här kommunerna så hanteras det miljontals fakturer. Och Man får ju också acceptera att viss felaktighet finns där. Men det. Men det är mycket av de här konstiga grejerna som blir intressanta som jag har liksom fastnat i. Som till exempel de här Blocket-grejerna med de här elverken och så vidare. Berätta, Blocket-grejerna med elverken. Ja, det var ju en fantastisk historia där Mellerud kommun hittade elverk på Blocket för 2,1 miljoner. Exakt åtta stycken dessutom. Annonsen finns inte kvar säger de, så de, jag har ju inte sett den. Men Sen ska man åka 70 mil upp till en övergiven militäranläggning. För att hämta de här. Och sen skriver då han som säljer de här, fakturan i Word. Skickar den till ekonomikontoret. Och sen ringer man när man står och ska hämta dem. Kan ni överföra pengarna? Och sen säger den här killen då, ja, men på kommunen, har du några serviceböcker de här elverken? Nej, jag har nog inte det ser du. Så de får ju inga, inga handlingar eller någonting. Jag tycker inte någonting är konstigt. Det är konstigt säger de att han hoppar ur en lyxbil på en <laughs> militäranläggning. Så jag åker dit själv och, och kan ju konstatera att det är en otillgänglig miljö. Och pratar då med människor i närområdet som bor där. Och de berättar ju då att ja, men på nätterna har det kommit lite konstiga lastbilar här. Vi förstår inte heller vad som pågår där. För det är helt stendött där läget. Och från det punkten kan man ju då fundera på hur har den här affären gått till? Varför tar man inte in pris för någon annan? Varför är det så bråttom? Varför ska det ske liksom med typ nästan pengar på platsen, fast det är överförda? Jag, jag vet inte. Det, det, det är obesvarade frågor. Och jag kan ju ta en till fråga när vi ändå är inne på typ det här. Back Home undrar vilket är den konstigaste snedstreck, roligaste fakturan du hittat. Men Jag hittar ju så här galna fakturer där det bara står en rad. Så här avgift eller så här konsult, men i en enhet 400 000. Alltid jämna belopp. Aha. Och Det, det tyder ju på att det är någonting märkligt som pågår. för att Hur ska man annars liksom, hur kan det alltid bli alltid jämnt belopp? förstår jag vad jag menar? Det är liksom oresonligt. Jag har hittat många sådana fall till exempel på faktiskt ganska stora myndigheter också där det alltid är jämna belopp där är det är tveksamt vad som står i fakturatexten egentligen. Som den här fakturan som dyker upp på Göteborgs universitet. Nu är det inte det en myndighet, men där står det ”retainer”, period tre. Och när jag ringer den som har alltså attesterat fakturan så säger personen, vad, vad betyder retainer? Ja, det, det, det ska ju du svara på, för det är du som signerar <här> fakturan. Och här på morgonen så dyker det upp två till sådana här retainer -fakturer. Så att, ibland undrar jag egentligen, är det tänkt att man inte ska förstå vad som står på fakturan? Ja, det får framtiden utvisa. Men jag tänkte också, det var väl en av grejerna jag reagerade på som du tog fram. Det var väl någon, jag kommer inte ihåg vilka det var, men 22 personer, någon typ av konferens, de bokade 50 hotellrum och man fattar ju typ ingenting. Liksom hur, hur kan det vara typ två rum per person? Nej, det, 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 det så här är att När man tittar på kommunernas och myndigheternas kreditkortsräkningar, så är det ju en räkning med massa transaktioner. Så här, och det, det var ju då jag upptäckte att så tar man inte med alltså de själva kvittunderlagen i bokföringen, så jag måste ju rota reda på vad var det för någonting? Och det är då jag upptäcker så här konstiga poster, som till exempel att ja, men du har ju köpt 50 rum, men ni var ju bara 25. Så det är mycket, så här, mycket av min utredningsarbete blir ju väldigt tungdraget för att dokumentationen finns inte. Jag har ett case nu där man har köpt någon, någon megaresa utomlands, där ingen har koll för att det har gått ett år och påstår att de inte har kvar någonting om från den där resan”. Ja, men det kan ju inte bara finnas en kreditkortsrad där det står 250 papp. Någon måste ju ha en underlag. Va? Så det är lite tungrot ska jag säga när man ska hitta allt det här underlaget. Varför, det är flera andra som har frågat samma sak, men varför har ingen annan, alltså varför har du personligen behövt göra det? Hur kan ingen annan ha tagit tag i det här? Borde inte det finnas några initiativ från staten? För det? det är mycket pengar att spara för skattebetalare. Ja men man ska ju först komma ihåg att det är, det är en höstack av information med massa dokument och handlingar och så. Och, man ska ju inte tro kanske att revisorer automatiskt granskar leverantörsfakturor liksom överallt. De har, inte, de har inte koll på vad saker och ting ska kosta. Men så kommer jag in såklart då, med täckkompetens, med ekonomikompetens, företagarkompetens och kan liksom med ett system på ett eller annat sätt upptäcka allting. Och då blir ju jobbet väldigt lätt. Men man kan ju säga så här att många av de journalister som ringer mig idag, det består ju att jag försöker hjälpa dem att förstå hur ska man tänka när man hittar saker? Vad betyder sakerna? Sen är ju journalisterna väldigt duktiga på liksom sitt grävjobb, men oftast är det så att hitta spåren. Det är det som oftast, man, man, man kan hjälpa till med för att de ska lära sig hur, hur, hur sker det sker i det moderna samhället att få tag på digital information. Jag, har ju, jag beundrar ju alltid när det är Uppdrag granskning och de hittar någonting här, eller Kalla fakta, eller ja, vad det nu är. Men det mest häpnadsväckande med just ditt arbete, det är ju hastigheten på Väldigt stora belopp som det blir väldigt snabbt. Var du beredd på att det skulle finnas så mycket ord, att det skulle vara citattecken, så enkelt att hitta så mycket skit? Nej, det... man kan säga så här, när jag hade fått in de första 50 kommunerna i slutet på förra året, så när jag hade jag 200 innan jag släppte det då, i december. Så, när, jag, när jag hade 200, då insåg jag att shit, det här kommer förändra allt. För att det jag redan såg då var ju att Ja, men det finns ju så mycket konstiga grejer att göra så att det här kommer ju ta hela mitt 2024 i att bara gräva grejer. Och var, alltså det var slöseriet? Liksom. Ja. ja. Och hur mycket är slöseri, hur mycket bedrägeri? För att det finns ju en sak som är, okej, okay, man går på en, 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 en överdrivet lyxresa, Det är, spenderas pengar som man kanske inte borde, man borde vara ansvarig. Ja, men det är att vara lite... En, det är dumt, det ska man inte göra. Men så finns det också rena bedrägerier där man liksom blåser kommunerna. Det, det är ju jättesvårt att kvantifiera exakt hur mycket pengar som har gått vart. Jag dokumenterar ju såklart alla fall jag hittar. Men man ska komma ihåg det att det är 900 miljarder omlopp varje år i, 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 de, i de offentliga upphandlingarna. Och 900 miljarder är rätt mycket pengar. Så att man, det förekommer nog både liksom rena bedrägerier, om jag får kalla det det, eller, eller felinköp. Dåliga avtal är väldigt vanligt också, att man skriver kassaavtal helt enkelt, som inte är bra helt enkelt. Så att det, det är, jag kan inte kvantifiera hur många miljarder egentligen som går till respektive del. Jag säger ju det att, bara med det lilla jag har upptäckt, så påstår jag att 10% kan sparas omgående genom, alltså egentligen bara enkla förändringar. Alltså 90 miljarder kronor Ja, 90 år. miljarder kronor ja. Det är ju enormt. Ja, men det är ju ingen som har lyft på den här boxen tidigare. Så att... Jag förstår att alla är chockade men så är det. Men så här, folk är ju, nu matar jag på med lite frågor. men på det här temat så har vi fått en tittarfråga från Rickard Treffner som undrar. Hur kan vi hjälpa honom, alltså dig? Är det någon lagstiftning som behöver ändras för att få ordning på detta? Och ja, Är det det? Alltså, känner du att du har stödet du behöver för att kunna få igenom förändring? Jag tror definitivt att vi kanske behöver förändra vår lagstiftning kring offentliga upphandlingar. För att den är lite för, hur ska jag säga, lite ostyrslig. Man kan göra lite som man vill. Och det tror jag att man där måste man göra en förändring. Men sen så handlar det väldigt mycket om också att, att utbilda tjänstemän ute hos kommuner, regioner och myndigheter. Sen handlar det väldigt mycket om regeringens regleringsbrev. Alltså instruktionerna till myndigheterna. Så att de liksom fångar in alla dessa problem som jag och andra har sett. Till exempel förfalskade årsredovisningar som bolagsverket rimligt måste liksom ta hand om när de kommer in till, till dem. Men några bland de som har skickat frågor har ju lyft upp om det behövs någon form av myndighet som i princip gör ditt jobb och någonstans eh, står ansvarig för att få igenom förändring. Så man ska komma ihåg det, man ska etablera en myndighet som man bestämde sig att göra för utbetalningsmyndigheten så tog det ju två år innan myndigheten startade. Och den startade i januari. Och redan efter en månad så har det kostat 32 miljoner kronor, enligt deras senaste resultaträkning. Så det är väldigt svårt att säga så här, en myndighet är myndigheter rätt sätt att alltid gå fram? Ja, kanske när det gäller utbetalningar från välfärdssystemet som då utbetalningsmyndigheten ska skydda oss mot. Då, de ska skydda oss mot just utbetalningsscenariot. Jag tror att mycket av det här löser vi genom aktiv debatt. Alla deltar på sitt sätt, precis som på Twitter och alla andra kanaler. Och att vi får politikerna att vilja förändra saker och att vi vill att tjänstemännen, att tjänstemännen känner så här. det här vill jag bli utbildad på. Jag vill, jag vill göra rätt, för de flesta vill faktiskt göra rätt. Det är bara en fråga om hur gör man rätt? Men om jag tänker att jag försöker sätta mig i deras skor. Så jag är en tjänsteman och så blir jag uppringd av dig, så är det någon gammal faktura som så här. Oh shit, jag har nog blivit blåst men ett, där pinsamt, det här är liksom, och jag kan bli uthängd och det är jobbigt och jag vill inte liksom få hot mot min familj om det är något sånt där. Hur får man det att bli till någonting som är positivt? Kan du förstå i alla fall typ, hur det, det kan vara jobbigt för en tjänsteman att eh, behöva ta tag i, det, i de här frågorna? Eller? Ja, eh, jag känner ju igen problemet att när jag ringer många människor och ställer frågor om fakturer så blir de ju ställda. De frågar ja. vem är du egentligen? Ja men jag heter Jens Nylander och ska ringa om en faktura. Alla skrattar lite grann. Jobbar du åt ekonomikontoret, staten eller så Nej, jag är privatperson. <laughs> men det blir lite skojigt samtal. Jag försöker liksom vara positiv i samtalet och liksom lyssna och känna in och, så där. och Jag upplever inte i samtalen att det blir någon form av konflikt. Men det, det stämmer ju som du säger att det finns ju en risk att de känner sig uthängda i och med att jag kanske liksom tittar så noggrant på de här caserna. Men många säger också så här. Ja, men det här var konstigt. Det här måste vi verkligen kolla på. Som i fallet med Göteborgs universitet som säger så här. Ja, det här stämmer inte med avtalen. Vi måste verkligen gräva vidare. Det här är helt konstigt kring det här akvariet. Och då är det, händer det ju grejer. Sen kanske inte vi i allmänheten får reda på exakt vad som händer. Men jag, jag kan säga en sak. Jag är säker på att det ingår ganska kraftig debatt internt om hur det här går till. Det tror jag. Och på det... Um, hur hur skulle du önska att eh, saker och ting sker i det här skedet? Tycker du att borde det på nationell nivå från riksdagen, borde de kontakta dig? Har de kontaktat dig? Eh, använder de verktyget? Använder kommunerna verktyget som du har tagit fram? För det kan vem som helst använda. Jag kan använda ditt verktyg. Eh, hur, vad, vad är nästa steg härifrån? Men nästa steg är ju att fortsätta kartläggningen så att vi har nästan Ska man säga så här, att vi uppnår åtminstone 30-40% av de kommunala bolagen. För där pågår det ju väldigt mycket också ska vi komma ihåg. Det är mycket pengar i rullning där. Sen gäller det att få en ännu större kartläggning bland alla myndigheter. Jag tror att jag igår hade 32 myndigheter. Beroende på hur man räknar med de myndigheterna. Men jag tror så här att, att fortsätta kartläggningen genom hela det här året och belysa systematiska brister. Och sen så får vi se när politikerna bjuder in till diskussion och dialog. Det är ju i alla fall så vitt jag vet en person i riksdagen som har varit särskilt aktiv i frågan. Är det? det är ju en tittarfråga också. Ja. Eh, det är Propettor som undrar vilka högt uppsatta politiker har hört av sig och vill veta mer. Eh, vem är den här politikern? Det är Mikael Damberg faktiskt, vår tidigare finansminister. Och jag, jag säger så här att jag, det här är en politisk obunden studie så jag tar emot alla samtal från alla. Och jag är lika intresserad av att prata med alla. Och jag tycker ändå att när man hör debatten från lokalpolitiker, för jag har mycket kontakt med lokalpolitiker, då är det alla partier som diskuterar frågan. Men från regeringens håll, då har det väl kanske varit färre partier som har i alla fall kommit till mig i alla fall. Tror du att det är för att de inte fortfarande känner till dig, eller vill de inte ta som det här problemet? Är det jobbigt tror du? Jag tror att det kan vara lite jobbigt faktiskt. För, för det blir ju liksom att, att klä av den här de här myndigheterna på sak, konstiga grejer som har hänt. Det är ju inte särskilt kul att höra kanske. Men jag tror ju ändå att de flesta, som jag sa, det är väldigt få från, från regeringen som har hört av sig. Men de få som har hört av sig tar ju väldigt seriöst på, på diskussionen och dialogen. Så att eh, jag tycker väl ändå att, eh, jag, eller jag hoppas att det leder till något bra. Du lägger ju ibland upp klipp när du ringer upp äh, de här äh, personerna och, och så. Då har du ju fått frågor på varför du inte har högtalaren på så vi får höra mot att ände och om det är för att skydda dem, varför du inte förvränger rösten och suddar bort och censurerar liksom numret. Man ska ju komma ihåg det. Jag, jag, jag klär mig i dräkten som man kan kalla journalist och fast inte yrkesutbildad sådan. Och som ansvarig utgivare och liksom med, med ett ändå djupt ansvar för det här materialet så har jag valt att inte avslöja vem, vem den andra parten är. Och det är såklart att man kan förvränga av rösten och hålla på och sådär. Men de här korta sekvenserna oftast handlar det om någonting som jag just nu håller på att göra och granskar. Sen resulterar ju det oftast i en ganska omfattande artikel på tre till fem minuter. Som beskriver egentligen vad det är som har hänt. i form av datajournalistik. Så jag tycker liksom att man får den helheten där. Men jag, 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 jag hör vad alla säger och jag, jag ska fundera och överväga det. Men just nu så tycker jag att budskapet går fram ungefär hur mina samtal går till. Det handlar väldigt mycket om att Hej, jag vet inte vad det är för faktura. Vad sa du? När var den betald? Var det igår? Jaha, har jag signerat den igår? Ja, det kommer jag inte ihåg. <går> det, det är så det går till ungefär. va? Och man kan ju tycka så här att det kanske är onödigt att hänga ut individuella tjänstemän. Men ibland så kan det finnas en poäng i faktiskt, att man ska få höra en andra rösten säga så här. Men, Ja, det här måste jag fundera på. Ja, det är konstigt och ja, det känns inte. Det känns inte okej okay att, att den här har blivit betald. Men det finns ju. Vi har pratat om det att egentligen kanske det är i tjänstemännens intresse ändå för att det är mindre pengar som lämnar och så vidare. Men har du hittat eller misstänker du några gånger att det har varit att tjänstemännen har smusslat pengarna fel för att de tjänar pengar på andra änden? Är det, finns det någon risk för korruption som du hittar? Ja, alltså jag, jag, jag befattar mig inte med greppet på korruption för det är så svårdefinierat kanske. Då, men man kan väl säga så här att det förekommer ju väldigt många fakturer där det är från en eller två tvåmansbolag alltså som, som är ganska små. Där fakturorna, om man tittar så här. Det är nästan så att leverantören har bara en kund och det är en myndighet eller en kommun. Och det är lite konstigt att man säljer sina tjänster och helt plötsligt så har man bara en kund. Och då är man till och med kanske så att den gamla arbetsgivaren var kommunen. Det är ju väldigt konstiga ja. Så där vill jag nog påstå att där har jag varit ganska aktiv i dialogen. Och man ska komma ihåg det att det jag lägger upp, det är bara en bråkdel av egentligen vad som pågår. Det är nämligen så att mycket av det som jag gör resulterar ju kanske bara i vad jag kallar upplysning till kommunen. Säga så ja men det här var inte okej. Okay. Det, det här, här kan man ju inte göra, det vet ju ni också. Och så säger de så här, vi förstår. Tack för informationen, för så till. Sen följer jag upp det och då visar det sig att de flesta skärper sig faktiskt. Hopp, hopp, stanna, stanna, stanna. Det här vill du höra. För Nordnet har precis lanserat Nordnets Småbolag Sverige-index. Ett småbolagsindex till 0,35% avgift. Det är ingen prestationsbaserad avit på det här eller något annat utan det är 0,35% som gäller. Och vad får man då i den här småbolagsfonden? Det är ju svenska småbolag. Det är 80 bolag som följer ett index som är helt nytt som vi tagit fram tillsammans med Nasdaq. Så därför har du en unik möjlighet i ett nytt småbolagsindex om du gillar småbolag. Och det vet jag att jättemånga av er gör. Vill du läsa mer eller investera i fonden Då går du in på nordnet.se smabolag. Alltså småbolag utan OF, Och Där finns det mer information att hämta. Kom bara ihåg att historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. Gör alltid er egen research innan ni investerar. Så Jag skulle tipsa er att läsa på innan ni investerar. Och Med de orden så säger vi tillbaka till podden. Det var en sak som jag också reagerade på som du avslöjade ganska nyligen. Eh, som jag, alltså jag visste inte så att det här finns. men Det är alltså en tidskrift som fakturerar nästan 7000 kronor per kommun eller myndighet för att de ska få sitt namn och telefonnummer och en kort beskrivning. Och det här har ju pågått i vad var det, 29 år. Ja. Och de har dragit in typ 276 miljoner kronor på det här under de här åren. Det... Det, är, det är helt ofantliga summor. Ni kan ju tänka er hur sjuk affärsidé det här är. Att ha ett litet företag som är aaa ratat så kallat TS-kontrollerad, ungefär som tidskriften är liksom kontrollerad på något sätt. Och sen så är man Svanenmärkt. Och så ringer man kommunerna och säger så men ja, men hörru, det här köpte din företrädare förut. Ni är alltid med i den här tidningen. Det är liksom viktigt för alla kommuner är med och här. Och så får man någon liksom att känna sig pressad, stressad och accepterar 6995 som du säger. Och i vissa fall så har de ju sålt. Det här är helt, helt sjukt. I vissa fall så har man inte ens förstått vad man har köpt. För då har man sagt så här, ja, men du, du vill ha en dubbel någon Så säger de så här, dubbel någon Dubbel ja, men Det låter bra, det tar jag. Då fick man två annonser med telefonnummer och namn, på två olika ställen. Så det är inte en större annons? Det är bara nej, två Nej, det är två två, samma. Ja. Så igår när Twitter-användare började titta på de här annonserna, han bara ”ja men det finns ju dubbletter”. Ja, men det är inte dubbletter, man har betalat för flera annonser i samma tidning. Men det sjukaste, det är att ingen hittar tidningen. Och att... Jag har ju ringt jättemånga kommuner om de där. Det var en journalist i morse som håller på att skriva en artikel i, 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 i en lokal kommun som har liksom hittat det här nu när jag har hittat det också. Och det är ju makabert att man bara betalar och betalar utan att veta hur såg det ut det jag betalar för. Men genom att hålla beloppen små, gå till nya chefer som är sårbara, så har man liksom inte fått någon sådär som säger här. ”Fan, jag blev lurad, ja. Man får ingen säga det va, förrän jag dyker upp såklart. Då. Och nu dyker jag upp och då går jag direkt till Kungliga biblioteket och säger så här, jag vill ha den här tidskriften, ja vi hittar den här då, för man är skyldig att skicka tidskrifterna dit. Så hittar jag då 14 sidor med 360 annonser ungefär, <laughs> där man har suttit och betalat. Och alltså. det är horribla pengar alltså, man har betalat för det här. Inget av värde. Finns, och det här var det jag tänkte, så här, har det varit så att det en gång i tiden fanns något värde av det här? Eller har det här, är liksom affärsidén varit att låsa kommunerna från början? Ja, det är ju, så här är det ju. Företaget som har sålt annonserna och gjort tidningen har väl egentligen inte gjort något fel egentligen. För de har ju egentligen sålt en, en, en vara, en tjänst som man har fått levererad. Men man har inte kollat vad var det för någonting man beställde. Och det visar ju på, tycker jag, den här frågan om ansvarighet. Att det är någon annans pengar. Men vad man fick förr i tiden, det är svårt att förklara. Alltså, det här är ju liksom en telefonkatalog på 5000 exemplar per nummer. Som man inte ens vet vart de tar vägen. För ingen vet ju vart de här tidningarna har gått. Så att det är obegripligt att veta om man fått något värde överhuvudtaget. Jag påstår att det är inget värde. Men kanske för 20 år sedan kanske det var ett värde, vad vet jag? Ja, men det tycker jag på. Men jag tänkte att vi byter spår lite. För visst, du sitter ju i Bahnhof styrelse, du är investerare, så du är i finansvärlden och så vidare. Och det här är lite kortfrågor med finansiell karaktär. Så du får svara så kort du kan. Favoritaktie? Du får inte välja Bahnhof. <laughs> ja, du... Det kan inte Sverige? Det kan vara utomlands också? Ja... Men jag, jag, jag tror fortfarande liksom på, på techbolagen. Så jag skulle nog vilja säga att de har fått sig en törn. Men jag tror att de har mycket uppsida att komma med. Och det är, det är allt från så, sånt som, som till exempel Sinch till Embracer. han är ju ett spelbolag ska jag säga. Men jag tycker ändå att... Städar de upp i, i sitt torp där hemma och får ordning på kostnader så borde det göra en väsentlig skillnad. Men de är drabbade hårt och jag, jag förstår kritiken mot dem. Favoritfond, finns det någon sån? Nej, jag har ingen favorit. Jag har, jag, där har jag spridit mig tvärs över allting. Det väldigt... okay. um, Riksbanken, gör de ett bra eller dåligt jobb generellt, tycker du? Nej, men det är, jag tycker att de är sen på bollen. Alltså, uh -huh. Det är liksom... <laughs> Mycket av, av logiken som de ska applicera när de ska, ska ta ett beslut, då är det liksom lite sent, tycker jag. Man tittar, man tittar för kort på horisonten. Men sen så litar jag på att deras beslut är rätt. Jag anpassar mig också såklart när räntenivån stiger och så. så att... mm. Favoritämne i skolan? Matematik. Ja, matte gillade jag också. Det fanns inga... Ingen, uh, inget gränsland. Det var rätt eller fel, sånt älskar jag. Kommer AI bli ett existentiellt hot? Gör det nej? Nej, det är det inte. Inte alls? Nej. Ingen oro alls? Nej. Och var det så att du förstod tidigt förmågan med AI eller är det någonting, uh, kom du in i den när det blev en hype? Nej, jag, först jag började koda bankomater liksom, i basic kod när jag var sju år gammal. Så att jag har alltid legat liksom... Stopp! Stopp! Vad sa du för någonting? Alltså, du har kodat bankomater som alltså ja, du var på år gammal? Ja, Basic-kod så att jag kodar bankomater innan jag var 7 år gammal. Jag minns mycket väl när jag satt och kodade i GW Basic bland annat. Och Pascal för den tiden också. Vad Assembler då. Ja... Mm. Hur menar du med att du kodar en bankomat? Ja men alltså på den tiden, då var ju liksom... Då ville ju alla ha IT-kunskap och de tog ju vart den fanns. Liksom. Så det var ju skitkul att få koda åt folk liksom. Du, du, du tänker så här att man, min mjukvara ligger på en och mat, tror, när jag var sju. Ja exakt! exakt. Nej, det, det hoppas jag inte att den gör i alla fall. Men, uh, men okej, okay, ja. Och sen så har du fortsatt haft ett intresse inom teknik? Ja, så det vill säga var liksom, att jag, jag, allting som är nytt, liksom, det konsumerar jag liksom. Alltså jag hade ju en bild när du sa bankomat att du kodade på bankomaten. Jag kodade nej, logiken nej, i bankomaten. Logiken. Ja. Uh, jag tror det var någon som uh, hade en TED-talk där de testade så här elektroniska överföringar tidigt och upptäckte att man skrev negativa värden och skickade det till någon. Mm. Då fick man pengar. Mm. Uh, men det kanske var var det före din tid? Det du pratar om? Då, ja. På min tid då var det ju så här mycket... Då kom ju Alta Vista. Liksom, man skulle söka på webben och det var ju liksom modemuppkopplingar med boardrates och allting. Liksom, det var ju skitrolig tid. Ingen visste någonting, Alla ville ha all kunskap och det fanns bara ett fåtal som visste. Var du en person som påverkades mycket av it-bubblan? Nej, jag var inte den... Alltså, jag kände ju till IT-bubblan, ja. men jag, bodde, jag har inte bott i närheten av Stockholm på den tiden. Om jag vill. Förlåt, jag liksom kanske kapslade in den i Stockholm, det ja, var du... inte meningen. Men jag menar på så sätt att jag, jag var inte alls inne i den då. På det. Jag var ju IT-konsult, men jag var inte inne i IT-bubblan. Liksom. Men det påverkade inte i, i ditt jobb alls, eller? När, när det var... nej, jag, nej, jag har jag inte gjort någon gång. Jag har aldrig... Smidigt. <laughs> smidigt. Ja, men Vi fortsätter på titta spåret. Um... Jesper undrar, tillbaka till det här med AI och fakturor och allt det här. Vilken förändring tror han själv att granskningen kommer att leda till? Inte vad du hoppas på, eh, inte ett önskescenario. Realistiskt, vad tror du kommer att hända med allt det här? Om alla visar en fortsatt intresse och det här är en beröringspunkt hos många, då kommer, det, då kommer det eskalera och det kommer betyda att vi får en förändring snabbt. Så att det är vad jag tror kommer att hända. Sen om det inte eskalerar, då, då kommer det i så fall bara försvinna, och tyna bort och inte bli någonting överhuvudtaget. Hur ska du få det att eskalera? För det låter som det är någonting du kan påverka. Jag tror att mata, mer information, mer data, sprida till flera. Till slut så finns datan överallt och då får den sitt eget liv. Så att säga. Det är ju fler som har frågat hur de kan hjälpa dig. Eh, är det typ så en privatperson kan göra? eller, eller så här? Ska man sprida ditt material och vara en megafon eller ska man kontakta kommunen och kolla upp själv? Eller hur ska man realistiskt gå tillväga? Jag tycker att det är bättre att man, hittar, man man först är aktiv och testar grejerna själv. Och sen att man pratar med sin hemkommun, sina hempolitiker och tjänstemän. Det är nog det bästa sättet. För att vara megafon till mina, det kan ju inte vara det enda sättet. För det blir lite såhär... Det blir lite enträdigt tycker jag. utan det, det skulle vara roligt att få ut kommunerna i den här debatten. Och det tror jag man får genom att de som frågar säger så här, hur kan jag hjälpa till? Prata med dina lokalpolitiker, dina lokala tjänstemän, om de kan använda verktyget. Prata med igen som ni vill. Så hjälper jag till att komma igång eller visa hur det funkar. Det är en sak jag dock inte får upp det. Alltså, hur mycket tid tar det här då? av dig? Ja, som jag sa innan då. Jag fick ju jättemycket tid tillgängligt efter försäljningen av Automail. Och jag har ju inte haft ett nytt jobb sedan dess. Och söker jag inte jobb heller. Det var någon som frågade, LinkedIn, står, att jag söker jobb. Ja, jo. Inte på det sättet kanske, men... <laughs> jag har mycket tid och det här går till det. Så att det här är all min vakna tid. Och det, är, det är bara att räkna liksom. 16 timmar till 14 timmar, det är allt däremellan. Liksom. Det, det, går, det går väldigt mycket tid, det gör Men det är inget lönsamt för dig? Nej, jag känner ingenting på det här. Och jag har ju betalat. Alltså, de fakturor jag får från alla kopiaavgifter avgifter och hejagudar och vad det var. Det måste jag ju betala själv också. Så, det, så är det ju, tyvärr. Men, men jag, jag klagar inte över det på något sätt, utan det, det har jag liksom ingått i, i det här. Men vad händer om... För att just nu så har det ju byggt upp en rörelse. Det, har, det kan man definitivt säga. Det är eh, få personer på Twitter jag har sett som växer så snabbt. Och utan att man egentligen måste göra något superkontroversiellt. Alltså det är en sak om du gör något riktigt korkat och hela tiden är med i media och folk liksom skrattar åt dig. Och, till skillnad från vad du har gjort som eh, det är väldigt sakligt och ja, men de flesta är överens om att det är en bra sak. Eh, men det är väldigt personberoende. Vad händer om du får ett toppjobb någonstans där? Eller om du blir sjuk och inte kan göra detta? Har du tänkt på att liksom utvidga detta system till flera? Men Jag har ju tänkt just på det du säger, att om, om jag skulle bli sjuk eller det skulle inträffa någonting av materialt inte kan vara tillgängligt och så vidare. Så att jag arbetar på ett, liksom, ett sätt att säkerställa att materialet för evigt på ett eller annat sätt kan vara gratis och kan underhållas också framförallt. Nu är vi på väg in till sommaren snart, eller våren ska jag säga. Och då är planen att det här halvåret att uppdatera med 2024, från mellan januari till juni. Och sen fortsätta under hela året och nästa år och så vidare. Och för att göra det, då kan det ju såklart inte vara en enmansbubbla utan då måste man strukturera det. Men hur gör man det då utan att det finns för ekonomiska intressen från andra? Ja, det är en bra fråga, men det är den jag försöker lösa. Så att det inte är så här att det här materialet hamnar i händerna på någon som är plötsligt bara Nej, det kostar pengar, det kostar det och det. Det ska inte kosta någonting.” Det här ska vara tech-Sveriges bidrag till att göra att Sverige bättre, ingenting annat. Men du har inte funderat på att anställa några och skulle tippa på att det skulle finnas ett intresse att finansiera för folk eh, någon liksom, eh, anti-slöserikassa ja. som folk eh, donerar till? Nej men det finns ju, jag har flera förslag hur man skulle kunna göra det. Så precis som du säger att det kan ju handla om att en grupp människor, eller alla kan bidra om de vill på olika sätt. De som har liksom mer medel kan bidra. Men det som det inte får bli då, det är att det handlar om politik. <laughs> för att om det börjar handla om politisk inriktning då har jag ju kanske förstört lite grann för alla. För då är det bara vissa som vågar använda material. Tror jag tror det är viktigt att vara obunden. Utveckla, hur menar du med den politiska risken här. Ja, men det jag menar är att man skulle kunna tänka sig att man allierar sig med olika intresseorganisationer kring en sån här plattform och så. Men då är det ju lätt att man hamnar i deras agenda. Eh, vad det nu kan handla om. Det kan handla om skattefrågan, om den är för hög eller för låg och så vidare. Eller så handlar man i någon annan fråga. Liksom. Och det, det vill inte jag att det ska handla om. För det är bara en sak det här handlar om. Det är att göra all information tillgänglig för så många människor som möjligt. Och sen att så många människor som möjligt kan börja fråga om saker. Och att man får ett samhälle där saker och ting är transparent. Hit gick pengarna, här råkar vi bli blåsta, här råkar vi betala för mycket. Det vill vi ordna till. Vi vill att det ska bli mer pengar kvar till oss i Sverige för att vi ska få bygga ett bättre Sverige. Sen vet jag ju att även för privata företag, och även om det inte är skattepengar så är det tråkigt när det händer. Men de kan ju också åka dit på fakturor som inte är riktiga fakturor. Finns det någon användningsbarhet för den här uh, mjukvaran som du utvecklat, även för uh, ett bolag som Nordnet? Ja men det tycker jag, för att 900 miljarder i inköp årligen, så har ju nästan det offentliga, jag vill påstå ungefär 40-50% av alla svenska företag levererar till offentliga. Om man då har de uppgifterna, då kan man ju i princip skydda alla privata företag mot extremt många fall av bedrägerier och konstigheter och så. Va? Det har man ju inte tänkt på tidigare. utan man, man går till kommunen och ska sälja en tjänst för att tjäna pengar. Men egentligen, det material man får tillbaka som då i många fall är offentligt. Det kan ju användas för att bygga säkrare produkter på andra ställen. Och det tycker jag har ett värde. För privata företag, där är ju en annan story. Att där tycker jag faktiskt att man rimligtvis kan betala för viss typ av material. Men för det offentliga och för allmänheten, nej. Det måste för evigt vara gratis. För så fungerar det offentliga. Så ska offentlighetsprincipen fungera. Har du själv, eftersom du driver ett företag, har du själv åkt dit för blufffakturer som du råkat betala eller som du känt såhär, oj? Aldrig i hela mitt liv. Och jag har attesterat hur många fakturer som helst i mitt liv. Och jag, får jag en konstig faktura på mitt bord, då, då tar jag ut fakturan i pappersform och så går jag och frågar, vad är detta? Och jag tar hellre en fight med en leverantör på, snälla, på snällt format och säger så här. Hur tänkte du när du skickade den här fakturan då? Ja men det står XYZ i vårt avtal. Ja så tolkar jag inte avtalet. Alltså jag vågar allt stå upp för att faktiskt för mitt bolag och säga så, nej det är inte rimligt. För att jag tycker att det inte är rimligt på ett eller annat sätt. Så nu får vi ju enas om någonting. Men riktigt så har jag inte sett att det går till på andra ställen. Så, så på så sätt så tycker jag att liksom, man måste tänka på det. Att när det är någon annans pengar så ska du tänka så som att det vore dina pengar. Om man är konflikträdd då, på kommunen? För det är väl lite ovanligt att man kan vara konflikträdd? Då ska man ju inte vara beställare till att börja med. Då, då, för, för det funkar ju, det är inte kompatibelt. Om man beställer någonting och har en relation med en leverantör, då är det omöjligt. Då måste man våga göra det. Sen kan det ju finnas ett filter emellan, en jurist, när det blir väldigt komplicerat. Men man måste ju våga säga ifrån när man får fakturan. Stopp! Det här bestrider jag, det här är fel, nu går vi tillbaka och låta den ligga som jag kallar det. Varför är det så bråttom? Ja, ja men det är förfallodatum imorgon. Ja men då har ju bestridit den. Varför är det så bråttom då? Då, fan, då får väl leverantören ta fyra veckor på sig om han vill svara. Det är det, det, det jag menar, sänk ner tempot. Låt leverantörerna också göra lite grovjobbet och inte bara du hela tiden ska föda dem med pengar. Utan Vänta till de återkommer, se vad de säger, försök lösa det. Går det inte att lösa, ja då kanske det blir en fråga för en, för en jurist eller en advokat. Om man tänker att man, är, man har beställt och den här fakturan passerar och så vidare. Nu är det inte jag, jag har aldrig jobbat på kommun, men vad händer om förfallet som har passerat kan bli utskälld för att man inte betalt fakturan? Eller är det det man är rädd för? Eller vad, vad är grejen där? Ja, alltså, så som jag har sett det i kommunen så verkar det finnas en allmän rädsla att liksom, konfrontera leverantörer. Särskilt om det är leverantörer med personliga band. Och det har jag sagt, är, ni ska inte vara vänner med leverantörer. Det finns två definitioner av vän. Man kan vara trevlig och så. Men ni kan inte vara kompisar. För det funkar inte när det gäller fakturabetalningar och sånt. Så att, det är viktigt att vara noggrann. Och jag tror att ibland så känns det som men jag släpper den där. Liksom, jag orkar ja. inte idag. Det är fredag, klockan är liksom 15.45. Liksom. Måste... Och ni ska komma ihåg det att det är väldigt många fakturer som det är väldigt bråttom att attestera. För du ska ju gå igenom oftast två attestanter. Först en kontrollattestant och sen en slutattestant. Det är två människor alltså. Och det kanske ska göras inom ramen för, låt säga en veckas tid. Och så får man liksom 4000 fakturor i sitt flöde. Det är, det är väldigt mycket att gå igenom. Ja, men det låter helt omöjligt att gå igenom. Alltså, ja. ordentligt. Alltså, det är en sak att gå igenom så, men för i teorin när du säger att det är två personer som ska attestera, då borde det vara omöjligt för att slarvfel att dyka upp i och med att det är två i fyra ögonprincipen. Ja, men jag, i de fall jag tittar på slutattestant, alltså den som slutattesterar, så har den, den personen har ingen så att säga, kanske ytterligare kompetens förutom den, kontroll, den kontrollattestant man har. Det betyder att vet man inte vad man trycker på, då kommer man signera igenom allting. Så jag tror att många gånger faktiskt, säkerhetsnycklarna i min hemkommun i ett sånt fall, där samordnaren han, han säger att det levererat finns, allting är klart. Kontrollattestanten, förlåt slutattestanten, signerar. Jag kommer upp ett år senare och säger, vad är grejerna? Ja, de står i en kartong hos leverantören i ett års tid. Och man har ändå betalat. För då har man ju inte gjort någon kontroll alls. det var ju ett stort belopp ändå. Ja. Avslutningsvis då. Du får ge ett budskap till de kommunpolitiker som kommer att kolla på detta. Det är helt övertygad om att det kommer att vara en del. Vad skulle vara ditt råd och tips att göra här och nu konkret? Mitt råd och tips det är att man använder plattformen för att titta på vad som händer i sin egen kommun. Sen om det finns några konstigheter eller inte, att man funderar liksom på vad kan jag göra bättre? Hur kan jag få mervärde för skattebetalarnas pengar? Och sen att man kritiskt hela tiden är kritisk till leverantörerna när det gäller vissa priser. För ibland har jag sett att i avtalet står det kostnad A, men på fakturan står det kostnad D. Och ibland känns det som att det är inte är tillfälligheter att det blir sådär. Så att, att vara kritisk, aktivt granska sin egen verksamhet, det är otroligt viktigt. Du har benämnt det flera gånger som plattformen. Vad heter plattformen? Den heter ju ingen namn. Alltså det heter kommun.jensenellander.com. Det kan man ju tycka är löjligt. Men, alltså jag har inget namn för liksom... Ja, platt... Man kan säga såhär, AI-plattformen har namnet Ormeo. Och då alla undrar vad ja. betyder det? Jo ja, men det är från Orma. Fingerprint på italienska. Alltså det är därför det kommer därifrån. Men du ska inte namnge den här plattformen någonting? Nej men alltså, det, fan, det har ju funnits något namn cirkulerande i media, ungefär som att jag har skyddat det. Det är någon som redan reggar den där domänen ah. och så. Alltså domänen ormea.se, det är inte min. Jag har ingenting nej, med Nej nej men vill du inte ha något namn då, till den här plattformen? Nej men jag nej, behöver inte ha någon namn. Jens, alltså är väl helt utmärkt? Kommun.jensnylander... Ja, det... <laughs> Så får det vara. Om ni tycker annat så äh, hojta till så ska vi se om vi kan få äh, namntips till dig. Så, äh, ja, namntips gärna. Så byter äh, vi namntips namn. gärna? Ja. Han vill ha in namntips. Så om det är någonting ni får mer, förutom alla de tipsen, så kom med namnförslag på plattformen där. Äh, Hörni, det här var allt för den sparpodden. Lite annorlunda, nu pratar vi om slöseri och annat, men det är, äh, ingår också när man ska spara. Så äh, det var det om det. Nästa vecka är sparpodden tillbaka. Det får ni inte missa, då är panelen tillbaka.